En del av er har hört talas om den här personen. Han heter Charles Darwin. Och jag har faktiskt använt hans namn i rubriken för den här serien. För jag kallar det för Bibeln versus Darwin. Vi ställer de här två mot varandra. För det är ju så här som jag sa igår att evolutionsteorin och det man säger, det är egentligen inte på det sättet vetenskap. Vetenskap är en metod. Medan det finns en filosofi som heter naturalismen, som säger att allting har blivit till genom naturliga processer. Och väldigt närbesläktat med naturalismen så har vi darwinismen, som är uppkallad efter Charles Darwin, som handlar om att allting har blivit till genom att det sker en utveckling med olika organismer. Att det börjar med en bakterie eller någon väldigt enkel encellig organism till att vi idag har allt det liv som vi har på jorden idag. Och det är darwinismen. Och som alla vet så står det ju i direkt kontrast till den skapelseberättelse som finns i Första Mosebok. Där vi också läste om Noa och det här som jag berättade för barnen. I eftermiddag så kommer jag att berätta mer om varför jag tycker att Första Mosebok är verkligen en skrift i många olika avseenden att lita på och som kan ge oss väldigt mycket input och feedback, både för att förstå världen idag, men också för att förstå historien och veta varifrån vi kommer. Charles Darwin, han sa så här, han skrev en bok som hette Om arternas uppkomst. Och så har den en lite längre titel som folk inte brukar citera, för det är inte så politiskt korrekt. Men han skriver i den här boken om arternas uppkomst att om det kunde visas att något komplext organ existerade som inte kunde ha formats genom successiva små förändringar, då skulle min teori fullständigt falla sönder. Och här får jag säga till Charles Darwin att det har faktiskt visat sig väldigt många gånger om att det finns komplexa saker som inte går att skapa genom små förändringar. För det är det darwinismen, hans tro, bygger på. Att genom att den här bakterien förändras lite grann och sen lite till och sen lite till och lite till, så får vi någonting så fantastiskt som en människa som kan tänka och fundera på varifrån vi kommer. Man har gjort försök att bland annat med bakterier. Man har låtit dem hålla på i 30 år och muteras och förändras. Och tusentals generationer som de här bakterierna har fått hålla på med detta under bevakning. Och det har inte skett någon förändring. De har inte blivit till någonting annat. De har fått vissa egenskaper förstörda som kanske gav dem en liten fördel en stund, men det har inte kommit något nytt komplext organ som inte existerade tidigare. Vad som däremot vi kan märka det är att det finns massor med organismer i världen som inte går. Alltså det är omöjligt att tänka sig hur den skulle kunna överhuvudtaget bli till genom små steg och förändringar. Ett sådant exempel som forskarna upptäckte för ett tag sedan, det är den här insekten som vi ser. Den är ungefär 1 millimeter, ja, den är 2 millimeter lång. Ni ser skalan där, 1 millimeter. Den är väldigt bra på att hoppa. Och för att hoppa rakt, för det skulle vara jättejobbigt om den då hoppar snett och missar maten eller vart den var på väg hela tiden. För att med sån kraft som den hoppar, på 2 millisekunder accelerera upp och med en kraft på 400 G-krafter. Alltså det är 20 gånger mer än de 20 G-krafter som en människa maximalt klarar av. Med en så kraftig, ett så starkt hopp, så måste den ha perfekt synkroniserade bakben. För om det ena bakbenet skulle hoppa lite före det andra, eller vara lite kraftigare än det andra, så skulle den hoppa snett. Och det märker man att om det här är skadat, den här mekanismen, då klarar de sig inte så bra. Det de har, det är att i bakbenens fäste, som vi ser i bilden längst ner till vänster, så ser vi två bakben som är ihopkopplade. Och så zoomar man in, det ser lite taggigt där mitt där de möts. Zoomar man in på det så ser vi bilden till höger. Och det är kugghjul i den här insekten. De här kuggarna går in i varandra och gör att den här insekten kan hoppa rakt, för då blir benen perfekt synkroniserade med varandra. Och om en sån här en kugge går av,
då funkar inte den här mekanismen och den hoppar snett. Hur, Charles Darwin, skulle de här kuggarna, när det är så lite som behövs för att inte ska funka, hur skulle de kunna växa fram genom små stegvisa förändringar? Det är helt omöjligt att föreställa sig att något så komplext skulle kunna uppkomma med små förändringar. Vi kan ta också, för att ta ett annat exempel, så kan vi titta på det här med fåglarna. Man tror enligt Darwins teori att alla fåglar idag är ättlingar till någon typ av reptil. Och det finns, som jag pratade om igår kväll, så finns det inga fossil som visar hur en reptil sakta men säkert utvecklas och blir till en fågel. Och när jag gick min lärarutbildning och läste biologi så frågade jag om det här. Men okej, stämmer det att det inte finns några fossil som går från reptil till fågel? Ja, det stämmer. Det finns inga fossila mellanformer. Jaha, och då tänkte jag, jag ska fråga i alla fall, finns det något förslag på hur en sådan mellanform skulle kunna se ut? Alltså, vad är det vi letar efter? Och de sa, nej, det är ett mysterium. Det är svårt att veta hur den skulle se ut och fungera och överleva. Och det här, de här 21 enkla stegen, som inte alls är några enkla steg, men ni förstår poängen. 21 enkla steg för att bli en fågel. Det är väldigt många saker som ska till för att en reptil ska bli en fågel. Och ändå så dyker det upp i fossila lager, så har vi reptiler. Och sen helt plötsligt, puff, så har vi fåglar som redan kan flyga. Fullfjädrade. Och problemet är ju att det är väldigt många små förändringar som var och en av de här förändringarna är väldigt svår att föreställa sig hur den skulle gå till genom enkla steg. Så att den här listan kunde ju göras längre. Varje punkt innebär ju många proteiner som måste bildas och så vidare. Så även här, det finns massvis med exempel på organismer som inte riktigt skulle kunna bli till genom flera steg. Och Charles Darwin har ju sagt att i så fall så har min teori blivit motbevisad. Och man skulle kunna egentligen ta vilken organism som helst. Eller vilket organ som helst i någon organism. Man skulle kunna ta en cell och titta på den och säga att men den här går ju inte att bygga upp med små steg. Alla de här sakerna måste ju finnas på en gång. Till exempel, vad ska du med hjärta till ifall du inte har några lungor som kan förse blodet med syre? Och vad ska du med lungor till om det inte finns ett blodomlopp med ett hjärta som pumpar runt det? Allt det här, det är så många saker som är beroende av varandra som måste ha kommit till samtidigt. Även när vi tittar på olika organismer, blommor och bin. Hur skulle blommorna utveckla pollen och pollinering om det inte fanns bin som kunde använda detta och hjälpa dem med det? Så massvis med exempel på hur det inte skulle gå att göra stegvis. Nu är det så här att fastän man borde kunna säga att Darwins tanke har blivit motbevisad, så är det ju inte så att vi människor verkligen har den uppfattningen, utan det finns väldigt många människor som ändå tror att det är så här det har gått till. Och det jag ser, det är att vi har en skapelse. Vi har en design. En designer som har skapat allt detta. Men som vi människor kanske inte ger det erkännande som skaparen förtjänar. Det här är Francis Crick. Han är känd för att ha varit med och upptäckt hur DNA-molekylen ser ut. Det här som är vår genetiska ritning som berättar hur vi ska se ut, men också hur hela vår kropp ska fungera och repareras och byggas upp. Och Francis Crick, han sa så här. Han trodde på Darwins teori. Han var en kraftig anhängare till darwinismen. Och han säger att biologer måste ständigt påminna sig om att det de ser inte är designat, utan snarare utvecklat. Alltså, för honom så ser det designat ut. Han erkänner att det ser designat ut. Jag måste påminna mig själv om att det inte är det. Och jag har varit med om det här att föreläsare som håller på att berätta om hur fantastisk människokroppen är.
att de kommer av sig, de försäger sig, de råkar säga, ja, alltså handen, den har en så fantastisk konstruktion. Ja, alltså som naturen, evolutionen har skapat genom stegvisa processer. Det bara ropar och skriker design och intelligens och konstruktion, allt det som finns i skapelsen. Och för att då kunna tro det som Francis Crick och många andra tror, så måste man påminna sig själv när man undersöker de här sakerna, att det är inte designat, det är inte designat, det är utvecklat. Man måste gå emot sitt förnuft och för att komma till den här slutsatsen. Likadant säger Richard Dawkins i sin bok från 1987 att biologi är läran om komplicerade saker som ser ut att ha blivit designade för ett syfte. Alltså han erkänner också att de ser designade ut. Det ser ut som att någon har byggt dem här. Och han till och med definierar begreppet biologi som just detta. Det är någonting som ser ut att ha blivit designat. Men sen så går han igenom hela sin bok för att försöka förklara varför det inte är det. För att påminna sig själv och andra om varför det inte är vad det ser ut att vara. Och i Romarbrevet kapitel 1 och vers 19 så står det någonting som är väldigt träffsäkert med tanke på detta. För det står så här, det man kan veta om Gud kan de själva se. Gud har gjort det uppenbart för dem. Det är alltså uppenbart designat. Ty allt sedan världens skapelse har hans osynliga makt och gudomlighet kunnat uppfattas i hans verk och varit synliga. Och det här citatet fortsätter med att alltså finns det ingen ursäkt. Vi har haft kunskapen om Gud, men vi har inte ärat honom. Det intressanta med det är, eller en liten intressant detalj egentligen, för att när jag skulle ta fram de här bilderna på Richard Dawkins, för tidigare hade med det jag citat, och så tänkte jag att det skulle vara lite kul att ha med en bild på dem, så att man får se en bild på personen som har sagt detta. Och att när jag då skulle ladda ner ifrån Wikipedia de här bilderna, så sa det att ja, det kan man få göra, men om du ska göra det så måste du ge skaparen erkännande. Och jag tänkte, oj då, hur visste de att jag höll på att göra ett bildspel om att man måste ge skaparen erkännande? Nej, okej, det här handlar om att vi måste ge skaparen, alltså fotografen som har tagit de här bilderna, måste jag ge erkännande. Så det ska jag göra här. Jag ska ge skaparen erkännande. Den här bilden på Richard Dawkins, den är tagen av David Shankbone. Och bilden på Francis Crick är tagen av Mark Lieberman. Och visst är det ironiskt att det inte är de själva. Inte för att förringa fotografen, ni gör ett otroligt bra jobb. Men det här är bild på två stycken personer. Det är inte de personer själva, det är inte deras mamma, det är ingen annan. Det är inte Gud, deras skapare som får, man ska ge erkännande för de här fotografierna. Så det känns lite ironiskt i sammanhanget. Det står så här i Uppenbarelseboken kapitel 14 som vi läste i inledningen. Värda Gud och ge honom ära. Alltså om vi ska ge skaparen erkännande, den skapare som verkligen förtjänar erkännande och ära alltså, det är ju skaparen som har gjort himlen och jorden och havet och vattenkällorna. Så här säger professorerna. Genetiken har inga bevis för evolutionen. Den är svårt att förklara den. Ju närmare man betraktar evidensen för evolution, desto mindre substans finner man. Faktiskt fortsätter teorin att postulera evidens, och när man misslyckats med att finna det så går man vidare till andra postulat. Detta är inte vetenskap. Och som jag var inne på lite igår kväll, om man vill höra sanningen så kan man oftast få höra den från professorer. De har redan kommit i höjden av sin karriär. Antingen så känner de, okej, jag vill vakta på mitt rykte. Eller så känner de, jag har inget att förlora. Jag kan tillräckligt mycket och folk förtjänar för att höra sanningen. Han säger, det här är inte vetenskap. Vi kan inte gå till genetiken och säga att titta, vi har bevis på detta. Att allting skulle ha utvecklats. En annan säger att vi har i nuläget ingen godtagbar teori om evolutionen. Det finns ingen. Jag kan inte acceptera den teori som jag lär ut till mina elever varje år. Låt mig förklara. Jag lär ut syntesen känns som den neodarwinistiska av en annan anledning. Inte för att den är bra. Vi vet att den är dålig, den här teorin. Utan för att det inte finns någon annan.
Det här är förklaringen till varför håller man fast vid en tro på någonting som man egentligen känner inte funkar. Och de säger, vi tar vetenskapens parti trots den uppenbara orimligheten i några av dess konstruktioner, trots dess misslyckande med att uppfylla många av dess extravaganta löften om hälsa och liv, trots att det finns en tolerans inom vetenskapliga världen till förmån för ogrundade, det bara är så historier. För vi, alltså nu förklarar han, varför tror vi på evolutionsteorin till exempel? Varför kan vi inte tänka oss några, att det finns någon intelligent designer bakom det hela? Jo, för vi har en skyldighet att hålla oss till materialism. Vi kan inte tillåta en gudomlig fot i dörrspringan. Och varför kan man inte erkänna skaparen? Jo, det är alltså för att man har på förhand bestämt sig för att vi vill inte gå den vägen. Vi vill inte acceptera eller ta in tanken att det skulle kunna finnas någonting övernaturligt. För vi har en skyldighet att bara hålla oss till materialism. Och som den här immunologen Scott Todd säger, även om alla data pekar på en intelligent designer, så är en sådan hypotes utesluten från vetenskapen eftersom den inte är naturalistisk. Och det betyder alltså att enligt hans sätt och många andra sätt att se på vad vetenskap gör, så är det att undersöka saker som förutsätter att det inte finns någonting utanför det vi kan se och mäta. Och då säger han att även om allting pekar på att livet är designat, så kan vi inte gå den vägen. Vi har bestämt oss för att det är en felaktig, ogiltig, otillåten förklaring. Och då blir det lite så här att som man frågar får man svar. Om jag säger till dig, nu ska du berätta hur den här datorn har blivit till. Och du kan inte säga att det är en människa som har varit inblandad i den här processen. Så, sätt igång och berätta, hur blev den här datorn till? Och då kanske du måste hitta på en historia om hur lite skruvar råkade komma ihop med varandra och fästa fast den där hårddisken vid det där moderkortet och att allting kopplades ihop med vartannat. Men man skulle förstå att det är en orimlig och ologisk förklaring som går emot allting vi vet om hur saker och ting fungerar. Varför kan du inte säga att det är en människa som har gjort det? För att vi har redan bestämt att den förklaringen är otillåten. Och det är egentligen det som är anledningen till att man då inte ger skaparen erkännande. Och här kommer det här fortsättningen av citatet från Romarbrevet. Därför finns det inget försvar för dem. De har haft kunskap om Gud, men inte ärat honom som Gud eller tackat honom. Många människor upplever att naturvetenskapen, ju mer man lär sig desto mer, om man tänker så här, man kanske har hört talas om att förr i tiden så trodde folk på att det fanns en åskgud som gjorde att det åskade. Sen så lärde man sig ju vad det egentligen var. Det var elektriska fenomen som vi kan förklara med hjälp av vetenskap. Det som lätt händer, det är att man då tänker att eftersom det finns en naturlig förklaring om i det fallet, då kanske det finns en naturlig förklaring till allt. Och det var det som hände där, som gjorde att det blev så här tokigt, att man bestämde sig för att då ska allting gå att förklara naturligt. Louis Pasteur, som jag pratade om tidigare, som sa att liv endast ska komma ur liv, han sa någonting väldigt intressant. Han sa att en liten bit vetenskap avlägsnar en från Gud. Och det kan ju vara på det sättet att man upptäcker, oj då, det som jag trodde var att något som Gud gjorde, det fanns en naturlig förklaring. Men sen så fortsätter han och säger att men mycket vetenskap för en närmare honom. Ju mer jag studerar naturen, desto mer förundras jag över skaparens verk. Alltså det kan vara så att man får läsa lite vetenskap och då så tappar man lite grann den här tjusningen. Men vad jag upplever är att ju mer jag tittar in i den här världen och förstår hur en cell funkar, hur ett organ funkar, hur allting i naturen hänger ihop, desto mer förundrad blir jag, precis som Louis Pasteur. Werner Heisenberg, en fysiker, han säger så här: din första klunk ur naturvetenskapens bägare kommer att göra dig till ateist. Men i botten av glaset väntar Gud på dig. För några tusen år sedan har man har upptäckt att när man då går in på genetiken för att leta efter lite svar på varifrån vi kommer, så skulle jag vilja visa just detta. Att man har upptäckt att
Vi är alla ättlingar till en man och en kvinna. Och det började med att man började titta på mitokondrie-DNA. För mitokondrie-DNA, det finns utanför cellkärnan. Så att det ärver man alltid från sin mamma. Och det betyder att alla våra mitokondrier, med vissa små kanske mutationer som har skett, har vi ärvt från vår mamma, som vi i sin tur har ärvt från vår mamma, som vi ärvt som hon har ärvt från sin mamma och så vidare och så vidare, ända till någon första moder. Och det man upptäckte var att när man räknar på hur många mutationer som har skett, så måste den här mamman, den här urmodern, inte levt för miljoner år sedan, utan för några tusen år sedan. Och det stämmer ju mycket bättre med Bibelns beskrivning. Och man gjorde så här att lite på skämt så kallar man henne för mitokondrie-Eva. Eftersom Eva är den som i Bibeln beskrivs som urmodern. Sen lite senare så började man när man hade undersökt Y-kromosomen. Y-kromosomen är någonting som bara finns hos män. Vilket betyder att har man en Y-kromosom, då har man ju fått den från sin pappa. Som i sin tur har fått den från sin pappa och så vidare och så vidare. Från någon första urpappa så att säga. Och när man insåg det, att det också var en man som levde för några tusentals år sedan, så insåg man att det var ju samtida med den här mitokondrie-Eva. Och då säger man att nu har mitokondrie-Eva fått sin Y-kromosom av Adam. Det vi ser, som de skämtar om, det är ju egentligen en bekräftelse på det vi kan se och utläsa i vad som står i Bibeln. Att Bibeln berättar om Eva och om Adam, och det bekräftas utav genetiken som vi tittar på idag. Precis som det jag berättar för barnen, hur de här måtten på arken kan bekräftas med modern vetenskap. Det här är ett exempel på det som Louis Pasteur sa. Att med lite vetenskap så kanske man kan få för sig lite saker och ting, att det kanske inte stämmer i allt det här som står i Bibeln. Men när man gräver ännu djupare så ser vi mer och mer evidens som egentligen tvingar oss att erkänna att det finns en skapare bakom, och det som står i Bibeln, det går verkligen att lita på. Det man också upptäckte, det var när man undersökte mitokondrie-Eva och Y-kromosom Adam, det var att det måste ha skett en spridning utav de här kromosomerna. De här folket sprids ut. Och det kan man se i den här bilden lite grann hur de evolutionistiska forskarna föreställer sig. Om man ser att det är tre mitokondrier. Att okej, vi kommer alla från en mitokondrie, Eva, men någonstans på vägen så är det tre mitokondrier som vi alla har. Och när jag fick höra talas om det så fick jag gåshud. För jag tänker bara, men hallå, har de inte läst vad som står? Att det var tre kvinnor som var mammor till alla i hela världen. Det står ju nämligen så här. Noas söner, de gick ut och ärken, var Sem, Ham och Jafet. Och från dem härstammar alla människor på hela jorden. Det står att de gick in i ärken tillsammans med sina fruar. Det är de här tre mitokondrierna som vi idag med vetenskapens hjälp och genetiken kan se är faktiska riktiga personer som vi alla härstammar ifrån. Och så märker man att de skingrades någonstans antingen från eller genom Mellanöstern. Alltihopa finns ju här. Vi hade inte behövt genetiken ifall vi hade litat på Guds ord. Men någon som inte litade på Guds ord kanske med hjälp av vetenskapen kan hitta tillbaka till den. En annan sak som man märker när man tittar på det som Bibeln påstår om i listor om hur länge människor levde. Ni kanske har läst de här listorna och förundrats över hur kunde det komma sig att människor levde tills de blev 900 år. Med det vi vet i genetik idag så säger vi att det har helt att göra med hur mycket genetiska sjukdomar vi har i bagaget. Vi som lever idag har ganska mycket mutationer som har ansamlats under alla de här generationerna. Medan Adam och Eva och de som levde vid deras tid, de hade perfekt DNA från första början. Därför så drabbades de inte av sjukdomar på samma sätt, utan kunde leva tills de blev mycket, mycket äldre. Men det vi märker här när man då följer de här åldrarna är att
efter floden, efter Sem, eller efter Noa egentligen, så går, händer någonting med livslängden. Den börjar dala. Det blir 600 år och sen är det på 400 år och sen så är vi ner på 200 år och så 100 år och så är vi framme vid Josef som blir lite drygt 100 år. Och det vi kan se här är att någonting som biologer idag kan känna igen som en bottleneck-effekt. För att när du från en stor population väljer ut några, man har sett det, om man till exempel ska importera ett djur från något annat ställe och vi skulle, låt oss säga att vi skulle ta och importera vargar från Ryssland in i Sverige och för att de svenska vargarna har dött ut, då gäller det att de där två vargarna egentligen kommer från väldigt olika ställen, för på grund av genetiska faktorer så kommer det ganska snabbt bli sjukdomar mellan dem, för det blir en inavelseffekt. Och det är just det vi ser som händer här väldigt drastiskt. Efter floden så sjunker åldrarna, och vi vet att folk på den här tiden, från Abrahams exempel till exempel, att de ofta hittade någon släkting att gifta sig med och få barn med, som också lär ha påskyndat den här effekten. Så det här till synes egendomliga listan som bara räknar upp hur länge folk levde är också någonting som vi idag kan titta på och säga att wow, återigen bekräftas det som vi läser om i Bibeln. Men det finns någonting sorgligt med detta också, som jag var inne på igår. Och det är ju att allting går ju ut för. Om det här var för några tusen år sedan så förstår ju vi att de genetiska mutationerna ansamlas och det blir bara sämre och sämre. Vi ser runt omkring oss människor som drabbas utav sjukdomar och det kan vara cancer och andra sådana här genetiska sjukdomar. Och de är ju ett resultat utav det här. De är ett resultat utav att vi lever i en syndig och förstörd värld. Och Romarbrevet beskriver det så här. Även skapelsen ska befrias från sitt slaveri under förgängelsen och nå fram till Guds barns härliga frihet. Alltså att hela skapelsen är ett slaveri under förgängelsen. Det är någonting som är fel med den här världen. Det är också någonting som Bibeln vittnar om här. Alltså att det är någonting som inte stämmer, men det kommer en befrielse. Är det någon som vet vad det här föreställer? Ja, ni har nog sett den här bilden ganska många gånger under de närmaste 1,5 åren. Det här är coronavirus, våran nemesis som har ställt till det så mycket för oss och som har gjort människor sjuka och människor har dött av det. Coronavirus och virus överhuvudtaget, man skulle kunna tänka sig att ja, men det måste ju vara, det här kan ju inte Gud ha skapat. Virus och hemska sjukdomar, det måste vara den onde som ligger bakom det här. Men när man tittar på hur virus fungerar, och nu ska jag visa en bild på ett virus som inte är coronavirus utan en annan sorts virus som jag tycker är så otroligt fascinerande. Det här är en bakteriofag. Den är uppenbarligen designad. Det ser ut som en månlandare uppe i den här kapseln som är allra högst upp. Där har den sitt material, oftast då DNA eller RNA. Och sen så skjuter den ner det genom det här som är nästan som en injektionsnål. Och så har den landningsfötter för att gripa tag och fästa vid kanten på en cell där den ska spruta in det här materialet. Den är uppenbart designad. Och den var designad för ett syfte. Jag vet inte vilket syfte, men en sak vet vi som vi har lärt oss från bakterier. Att de flesta bakterier som vi har är väldigt goda och väldigt viktiga för oss. En del bakterier har fått slint, eller rättare sagt, det har skett någon genetisk mutation som gör att vi istället blir sjuka av dem. Likadant tror jag att det är med virus. Gud gjorde någonting perfekt i skapelsen, kanske för att skydda oss från sjukdomar. Ibland spekulerar jag om kanske det här livets frukt var fyllt utav någon typ av virus som egentligen då programmerade om hela kroppen och skulle göra att man hölls levande och reparerade alla skador. Virus i alla fall, i de allra flesta fall så har de en positiv inverkan. De behövs för att naturen ska kunna fungera optimalt. Men vi lever under hela skapelsen i ett slaveri under förgängelsen. Även bakterier har sjukdomar. Även bakterier har, och även virus har fel. Och en del virus har då fel som förs vidare eller orsakar andra problem hos oss människor.
Så de är designade. Det finns någonting perfekt från första början som skulle göra att vi levde i hundratals år, att vi levde i evighet. Det var Guds plan för dig och mig. Men någonting hände med världen. Och om man nu tittar på, återigen på Uppenbarelseboken kapitel 14. Jag såg en annan ängel flyga uppe på himlen. Han hade ett evigt evangelium att förkunna för jordens invånare, för alla folk och stammar och språk och länder. Och han sa med stark röst, vörda Gud och ge honom äran. Stunden för hans dom har kommit. Tillbe honom som har gjort himlen och jorden och havet och vattenkällorna. Vi ser den här fantastiska världen som Gud har skapat. Fastän vi vet att det här är förstört, så är det fortfarande så otroligt vackert. På samma sätt så är du på ett sätt fortfarande perfekt. Du är perfekt skapad. Du är ämnad för gemenskap med Gud i en perfekt samvaro som vi pratar om på bibelstudiet. En vila. Men synden, precis som att synden har förstört världen så att den inte längre är vad den var. Vi har virus, vi har massor med sjukdomar, vi har rovdjur, det är massor med saker som inte är som det borde vara i naturen. Och med våra kroppar och så vidare, så har synden också förstört vår karaktär. Synden har förstört dig. Du var ämnad och skapad perfekt. Gud skapade dig till sin avbild, men synden har kommit in och förstört oss. Därför är det så fantastiskt att få veta vad Gud säger att han kommer göra med skapelsen och vad han kommer att göra med dig. Han säger se. Jag gör allting nytt. Allt det här som har förstörts i skapelsen, det kommer han att återställa. Och det tänker han inte vänta med. När det gäller naturen och jorden så väntar han tills en dag som ligger fortfarande framför oss. Men när det gäller att återskapa och ställa till rätta det som har blivit fel i vårt sinne, i vårt hjärta, så säger han, varför vänta? Vänta inte längre. Vi kan säga som David, psalmisten, efter att han skämdes enormt över vad han hade gjort och insåg att han hade inte kraften att kunna bli en bra människa själv. Han förstår att det är bara kirurgen Gud som kan göra detta. Han säger, Gud, skapa i mig ett rent hjärta. Och låt oss precis som psalmisten vända oss till Gud och erkänna honom som skaparen och säga du har skapat allting och du har makten att förändra detta och förbättra allt det som har blivit förstört i oss. Låt oss be tillsammans. Herre, hjälp oss att verkligen få upp ögonen för alla de tecken som du har gett oss, alla de bevis du har gett oss för att du har skapat den här världen, alla bevis som du har gett för att visa att ditt ord går att lita på, att det håller till och med en vetenskaplig granskning här många tusen år senare. Tack Herre för alla att du egentligen har överbevisat oss, du har undanröjt all anledning till tvivel. Men Herre, du ser att vi har andra frågor. Vi undrar över vårt lidande och våra bekymmer. Men tack Herre för att du även har lovat oss där att du kommer att göra allting nytt. Du kommer att göra allting, skapa allting på nytt. Herre, vi ber att du särskilt ska befria oss från syndens slaveri i våra egna liv. Vi hyllar dig. Vi vill hylla dig som våran skapare och be att du påbörja det här nyskapandet genom att skapa rena hjärtan i oss och ge oss ett nytt sinne efter din vilja, Herre. Tack Herre för att du vill förvandla oss och hela och läka det som har blivit förstört i vår värld. Med början med oss. Tack Herre för att allt du har gett oss. Vi ber i Jesu namn. Amen.